Niklas ligger strax öster om fältet. 2000 fot utgångsläge, bedömning bana 3-0. Där är de där någonstans där. Ja. Tvär något. Tvär. Vi står på bromsarna, varvar upp den till 1700, kollar oljetrycket, flyttar ner fötterna. Och så startar vi. Eslöv Radio, Sigurd Ivar Ludvig, startar bana 3-0. Eslöv. Oljetrycket ser bra ut. Arten kommer. Bygger fart. 65, övergått stigning. Inte så mycket spak bara. Vad tänker du? Bara lite mjukare. Okej. Var går vi någonstans nu då? Vi går mot Ringstjärna. Ja. Då kan vi svänga dit redan nu då. Ja. Är det någon speciell höjd vi ska? Du kan gå upp till 2,5. Är det 2,2? 2,2. Eslöv Radio, Sigurd Ivar Ludvig befinner sig, vad blir det? Du kan räcka bara att du säger lämna varvet och gå mot Ringstjärna stigande till 2-2. Eslöv Radio, Sigurd Ivar Ludvig lämnar trafikvarvet för Ringstjärna stigande och vi har gjort höjd 1800 fot. Nu glömde jag stigandet till 2-2. Ja. Det märker att det inte är helt lugnt i luften. Det är lite skumpedumt. Ja. 200 fot före. Och så kom någon sån, juhu, sa den bara. Maga ut den nu också? Nej, inte på det varvtalet. Det tyckte jag hade varit det med henne. Här är lagen. Den trimmar först.
av alla radiatorer kommer sjunkande in i varvet från fågelreservatet. Du kan göra några vingtippningar så länge. Ja, nu kommer jag nästan till Hugo där i varvet. Vi trampar åt samma håll. Ja. Inte så mycket vänster. Nej, så är det Niklas som har gjort sättet 2500 fot av sig för en nedslandning bara till oss. Det där då? Ja, men de gick ju inte så ont. Ja. Du kan vara med i rodren. Ja, med i rodren. Så lånar jag rodren så stiger vi upp till 2-2. Ja. Jag stigande sväng åt andra hållet här. Och var bär du då Tore på medvinden och nummer 2? Ja, vi går upp till 2-3. Lägg märke till horisonten för en sekund här nu när vi svänger. Titta här och så se om du kan hålla handen och peka på den punkten så verkar röra sig stilla. Nu när jag svänger här så är det en punkt i rutan som verkar vara stilla. Här ser du om jag gör små fel. Om jag höjer nosen lite för mycket eller höjer sänker den. Ja, för mycket. Är du vad jag menar? Jag försöker hitta punkten, vet du. Jag tror den är här någonting. Där någonstans skulle jag vilja ha den. Ja. Lägg då märke till här nu när jag genomför en brant sväng. Jag kommer göra åt höger, så jag ser mig för åt höger. Jag tar rik blandning för att värma av. Och så tittar jag rakt fram på den här punkten. Så ser jag skevning och sidroder. Tittar rakt fram. Då glömde jag att bestämma en fart. Lägg märke till vart den punkten är någonstans. Ser du vad jag gjorde för fel? Jag går neråt eller? Ja. Prova med ett högre nosläge här när jag svänger. Jag tror vi har lite sjunkande luft. Lägg märke till då när jag rollar över åt andra hållet. Jag sänker nosen lite. Jag rollar och så höjer jag nosen. Och här har vi 45 graders bank. Ja. Och om jag nu går till 60, jag ökar lutningen. Då måste jag även ta spaken mer bakåt för att inte tappa nosen, känner du det? Ja. Och här fick jag ju dra jättemycket. Märker du det? Ja, jag märker det. Och jag kan styra det lite med fötterna så här, känner du det? Här har jag problem med den alltså. Vad är det du har problem med? Jag hänger med. Det är vad jag gör. Ja, och samtidigt så liksom ha koll på hur kroppen reagerar. Okej. Okay. Ja. Vill du ta och prova att göra en brant sväng då? Jag kan ta för femare. Ja. Ja, då är vi med en åt höger. Ja, och gasen ska vara där med mig. Nej, gasen ska vara full. Nej, du ska inte ha full gas. Vet du vad, du kan göra så här, du kan svänga höger, en vanlig sväng. Och så tar du ner farten till 90. Nya skor idag, vet du. De är helt annorlunda. Helt annorlunda.
Ja, det har mycket. Här kan du gå rakt ut. Ja, du får höja nosen. Ja. Då märkte jag att farten kom ner. Ja. Har vi en till eller? Fart 90, så håller vi vilken höjd? Där tror jag. Okej. Jag lovar att han vill på innan. Ja, 2-3 då vi på innan. Vi kan hålla 2-2. Ja, du har rikat upp den. Förvärmning är av. Och du har sett dig för. Här går. Ja. Ja. Ta 5 nu då. Ja. Börjar man med gasen? Och var tittar man? Alltså. Vad gör vi åt det då? Ja, alltså. Ja, fast i det här fallet, där vi ligger och svänger så här, ja, då skulle jag nästan vilja påstå att farten styr vi med gasen. Och jag bara får låna rodern lite. Fina rodern. Fina rodern. Om jag nu ger gas här, ja, vad händer med farten? Den ökar. Och om jag tar spaken bakåt, det händer inte mycket. Ja, vad händer med höjden? Den stiger. Ja. Vi kan ta över rodren och prova här. Försök bibehåll 2000 fot. Och fart 90. Ja, men det går ju rätt hyfsat. Då kan du prova att öka till 45 graders bank. Då har du så mycket gas. Jag kan visualisera liksom hur horisonten ser ut och var någonstans den är på instrumentövandelen så att säga. Ja. Inte på horisontgyret bara, utan för det är totalt värdelöst. Nej, jag kollar inte på det alls. Alltså. Jag kollar ungefär vid bankningsvinkeln emellan, utan den är för liten hela tiden. Ja, vad gör man åt saken då? Man får banka lite mer, det är ju. Och samtidigt ser man vad med höjdrodret. Ja, ja. Bra är det. Ja, så prova luta. Och så se vad som händer med nosläget. Prova öka lutningen. Är det vad som händer med nosläget? Ja, det är jag kommer göra, ja. Och vad då? Man drar spaken till, ja, sig. Så prova det igen. Öka bankningsvinkeln. Och samtidigt ta spaken till dig. Och ta spaken till dig. Minska inte lutningen. För det är det du gör nu. Ja. Utan ta spaken kraftigt mot dig. Om du ökar lutningen, då får man ta den ordentligt. Är du med? Ja. Och så dra ännu hårdare, ännu hårdare. Och nu här, minska bankningsvinkeln och då går nosen upp. Och du är med i rodren? Ja, med i rodren. Ja, känn på hur detta känns. Öka bankningsvinkeln. Då får jag ta spaken i magen så här, känner du det? Ja. Du kan ta rodren och hålla kvar här, dina rodren. Menar du då? Våga dra, våga dra. Ännu hårdare, ännu hårdare. Och dra lite grann. Ja, det gör jag. Ja. Det har minskat bankningsvinkeln.
och då gick nosen upp. Ja. Vi gör så att vi kan gå rakt ut. Och så stiger vi upp till 2200 fot. Och så kan du svänga till kontrakurs. Tvärtom alltså? Ja. Liggande sväng? Ja. Kan du hålla fart 90 på den här, här höjden? Kan du göra några vingtippningar och bibehåll din höjd? Ja. Ser du om nosen dippar uppåt eller neråt? Inte så mycket pedal åt vänster. Okej, då kan du gå rakt ut sen. Och så provar vi en ny brant sväng åt höger. Åt höger? Ja. Då kollar vi. Dyker ner direkt, ja. Prova att trampa lite topp och lite bottenroder. Och bara se vad effekten är. Ja. Hälsar vi Niklas, 2500 fot över fältet, utgångsläge, bedömning, bana sidan. Och så kan det gå rakt ut. Vilken höjd skulle vi ha hållit? Vi skulle ha hållit mycket högre höjd. Jag sjunger hela tiden när jag gör det. Ja. Vi stiger igen och så provar vi på det igen.
inte dra av gasen så tidigt. Ja, jag skulle rätt att det kommer upp i fart först. Jag brukar göra det. Du kan svänga vänster där mot den andra sjön. Ja. Kan du ta och prova att göra en brant sväng åt vänster och bibehåll höjd och fart. Och våga dra i höjdrodret. Det ser nosläget ut. Nej, det är för. Våga dra, dra jättehårt i höjdrodret en gång. Prova det, bach. Lite dra. Titta på nosläget, din siktpunkt. Har den rört sig uppåt eller neråt? Den rör sig neråt. Ja. Vad gör du då med höjdrodret? Då drar vi ännu mer. Ja, precis. Våga dra. Här kom den åt lite. Och visar instrumenten just nu. Här får jag lite mer än 45. Det sjunker. Ja. Är ju nära. Låna donen ja. Lite. Jag tycker här det där lite tåg då. Du är lite rädd för att dra höjdrodret och så jobbar du för mycket med skevningen. Att man ska jobba med skevningen men... Jag drar inte tillräckligt mycket i höjdrodret. Nej. Och blir du med i rodren? Jag är med i rodren. Det här är svårt, för det är termik så här. Så man får slänga döga någon gång på instrumenten. Okej, okay, vi svänger vänster. Vänster. Titta rakt fram då, titta på den där siktpunkten. Ja. Märker du att jag gav gas också? Ja. Att jag ska kunna bibehålla fart 90. Och så lägg märke till vad nosen är, mitt nosläge. Känner du att jag gör någonting med pedalerna? Ja, det gör du. Du justerar lite hela tiden. Ja. Istället för att göra så här så kommer det, wow, så är det nu stack nosen iväg. Ja. Ser man lite så här. Och sen, wow, där stack nosen iväg. Istället så kan du göra små, snabbare korrigeringar med sidrodret. Ja. Inte jättemycket korrigeringar, men lite grann. Och du kan ta och prova Ralf, dina roder. Mina roder. Ja då provar vi åt vänster igen då. Okej. Okay. Och höjden är... Nej, den är bra. Vad gör med höjdrodret? Ja. Det sjunker! Japp.
Våga dra, våga dra. Kom igen, dra så nosen går ner. Dra, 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 dra. Du kan till och med ta höja nosen ovanför horisonten sådär. Ja. Vi känner på det också. Det är genom att använda höjdroder och sidroder. Men detta då? Ser det hyfsat ut? Ja, fast vi sjunker fortfarande med 5 fot per minut. Du måste dra hårdare. Då går nosen upp, ser du det? Ja. Där går nosen ner. Då måste man... Bra. Våga dra, Ralf. Ja, jo, men om du inte ser någon förändring så händer inget. Nosen går fortfarande neråt. Titta här. Ta fast och dra. Det är skit övning för dig. Nej, bra övning detta. Ja. Men försök nu håll nosen på samma ställe på horisonten. Låt ja, den. Jag gick över där. Ja, ja, ja. Då får vi lite kramp eller? Jag drar, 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 drar. Ja. Vi stiger lite till här. Okay. Så gör vi någon till här. Så gör vi en gång till, sen går vi in och kör lite. Men det, alltså det är 60 grader där här. Ja. Du kan ju prova 45 nu. Ja. Jag vill att du ska känna dig bekväm med 60 för att flyger upp sen så 45 blir ju ingenting då. Nej. Du får sen svänga vänster här för vi får inte gå för långt in. Här blir det utmärkt. Här då? Ja. Då prövar vi någon sorts tema här. Ja. Vad händer med farten? Det här är lite mycket. Jag drar av gasen lite där. Tycker jag. Jag sjunker nu allt. Är ju själv är den. Jag tror du skulle köra 45. Ja, men jag vägrar, jag känner mig besegrad. Satan. Men det är svårt idag. Det är jättesvårt idag. Det kan nog gå rakt ut här. Ja, det är lite yr så. Ja. Här tusen varv, lugnt och fint. Tillbaks mot fältet nu då? Ja, kan vi göra. Ja, det måste vara på det här hållet. Jo, ja.
Det här, vad är för kurs västerut? Ja. Ja. Och där är Eslöv. Eslöv Radio, Sigurd Ivar Ludvig, befinner sig ovan Ringsjöarna, kommer österifrån, avser att angöra höger medvind, bana 3-0 Eslöv. 3-0, är inte så bra. Den har vi inte, den banan. Nej. Tänk vi på så att det stiger för högt. Jag tänkte att säga Volten, Sigurd stiger Niklas till 0, 3-0. Final 3-0. Det var Varberg. De är lite skumma då. Nej, vi har ju jättehögt. Vad slags motorplanering ska man göra? Vad ska man ha för varvtal? Jag vet inte. 2000 kanske? Ja. Vi måste svänga här, vet du. Ja, vi kan inte gå in på medvinden. Vi är inte på trafikvarvshöjd. Nej, så vad gör vi då? Svänger runt bara? Ja, du får hålla dig utanför trafikvarvet tills du kommer ner till 1300. Det är livsfarligt att sjunka ner i trafikvarvet, för du kan ju krocka med någon annan. Se till bara så du fortsätter sjunka.
Tower Mikos. There is the kid there, right? Wow, då. Alten är låg här. Bara vid gårdarna. Eslöv Radio, Sigurd Ivar Ludvig, svänger höger bas, bana 3-0 Eslöv. Att inte nosen pendlar så där, använd fötterna. Signalen är fri. Eslöv Radio, Sigurd Ivar Ludvig, svänger final, bana 3-0 Eslöv. Svängde för tidigt. Ja. That I did. Där har vi farten. Höjden är, vi har massor med motvind. Control, Delta Echo Victor Mike India. Eslöv, Delta Echo Victor Mike India, hello. All of that. Eslöv Radio here. Sierra India Lima is on final runway 30, Eslöv. Jag är förvirrad över han, ja.
du, det var lite sidvind där. Ja, kolla på den där struten. Den avslöjar väldigt mycket. Ja. Yes, yes. Det är inte alltid man hinner parera dem. Jag försöker. Ja. Jag är med på sidvindslandningen nästa gång då. Jag bara förutsatt att det var motvind då. Båda landningar i välten. Radio Sigurd, Eva Ludvig, höger medvindbana, 3-0, Eslöv. Och där är tågdagspunkten. Har vi inte satt ner hjulingen än dess och drar ett tåg och rått? Jag får fan på detta hållet du. Ja. Bara av namnet Medvind. Ja. Jag gav samma till landning i is. Jag har förgasen lite. Kolla hastigheten nu. 110, 10 graders kvart. Där vi går då. Eslöv Radio, Sigurd Eva Ludvig, svänger höger bas, bana 3-0 Eslöv. Fart 75. Jag har inte fått någon sjunk alls alltså. Talen är fri. Nu denna gången, för jag har lite sidvind från vänster. Eslöv Radio, Sigurd Eva Ludvig, svänger final, bana 3-0 Eslöv.
Vårt final får gasa där man kan. Den är som full stopp. Den är som full stopp? Ja, vi har varit uppe i 50 minuter. Ja. Då landar vi 6 över. Eller ja, 55 minuter. Det är 13. Ja, 50 minuter. Den har vi inte sett ute någon gång i år, va? Jo. Har vi? Ja. Den kan, det är en sån sjö-tjufas. Den landar och startar på vatten också då? Ja. Ja. Och nu har vi vinden. Vi skävar så. Planet. Ja. Brukar av, den kan vara där, den magar ut så. Där, den är. Sätter jag den vid, jag stannar här. Jag tänkte tvätta av den. Okej. Okay. Kommer han ut då? Vad föreslår du då? Jag bara får låna rodren. Ja.